inte fast er, lik bomb och kull. Mycket roligare då. Oj, den börjar rulla. Där är din foten också. Du rullar baklänges också, det är värre. Ja. Rappen ut och gå på sidan där. Ja. Ja. Så ja. Ska jag köra, okej? Ja, vi kör då. Kör. Vi ses! Man ser två vita rövar som rullar runt liksom. Nu är Lenny och Mattias på gång. Jag ska knalla ner och filma, tänk. Lätt av sedlarna. Asså! Sedlar loss, sedlar loss. Och innan någon rör sig så kläpp loss er helt först. Så kläpp loss er först innan ni börjar röra på er. Så loss er så här. Nu kan ni börja röra.